jagar på den. Tar han sig förbi, får med sig bollen. Det har han en straff. Och det är Emil Alejon Belander med vänsterfoten mot Mikael Hartman. Skjuter här. Iskallt mål. Finns inlägg, spelar de mitt i snettet bakåt. Här kommer den första och det är 2-0. Takuto hänger inte riktigt med. Kan komma ett inlägg där för Persson. Snett inåt bakåt istället. Åh, vilket mål! Vilket mål och vi har hattrick från Emil Alejon Belander. Åh, den bollen hittar in i mål. Ja, den går in. De räknas också. Var det meningen från Fioreto så är det väldigt snyggt. Det är den 66:e minuten.